Jag tog fram kameran innan, men jag glömde säga god morgon och välkomna till en ny video. Jag var tvungen att kolla så att jag inte var helt näcken. Jag vaknade och kände, jag har haft lite problem med den här axeln. Att den somnar lite, eller jag har lite konstig känsla i den. Det är som att det sträcker, ja, whatever. Så jag tänkte att jag kör lite koppling. Och här har jag ju kört den här då. Därav är jag lite blå där. Och sen så har vi några här som jobbar på. Men jag tänkte att ni skulle få följa med idag. Tanken är att jag ska... Jag har inte riktigt bestämt mig om jag ska träna, men jag tror det blir ett ryggpass. Hej. Nej, men jag tänker mig nog ett ryggpass och sen i eftermiddag så ska jag åka och kolla på min lägenhet. Alltså, fattar ni? Jag har ju alltså köpt en lägenhet för er som har missat det. Och den håller på att byggas och är inflytt om typ 2 månader. Och idag ska jag få åka dit och titta för första gången. Och det ska bli så härligt. Alltså det ska bli så kul. Alltså jag fick ju veta detta för typ 1 eller 2 månader sedan. Och bara såhär, gud, jag vill göra det nu. Och det har gått så himla fort. Så att idag är dagen här. Och ja, ni ska få följa med. Tanken är att jag ska visa lite i lägenheten. Och sen så... När det väl är dags så kommer ni få följa med på lite flyttvloggar och sådär. Ja. Men nu så ska jag låta de här verka lite. Så ska jag fixa lite toast. Imorgon börjar min kost, mitt kostschema. Så idag blir det lite så här toast, lasagne och lite sånt som jag kommer sakna sen i 2 månader. Så ja. Jag håller på att göra lite toast med lite, vad heter den här, gräddis från Arla. Och sen så kör jag hörneråg. Och det här har varit mina absoluta favoritmackor. Och de har varit fyrkantiga. Och största jävla besvikelsen att de har gjort den runda. De passar perfekt att lägga i toasten när de är fyrkantiga. You're not pregnant. What are you talking about? Well, that thing that I have to do to make a baby, I shake. Alltså jag, hej, vi gillar grönt. Gå ut och bajsa. Märta mår lite dåligt idag, eller... Det knorrar lite i magen. Ja, det är något som vill komma ut. Men som inte riktigt kommer ut. Så vi får gå och testa om vi kan bajsa. Vi ser om vi kan bajsa. Ja, kom då. Nej.
posering har jag så jävla mycket kvar att träna på. Och just nu känner jag att nu kanske det börjar bli dags att försöka få på sig klackarna. Det har ändå gått 5 månader sedan operation, så att nu bör nästan, ja, jag bör klara av att gå i dem ganska väl. Jag har ju bra balans och sådär nu i knät liksom. Så jag ska nog testa det någon dag framöver. Men i övrigt så, alltså, det svåraste tycker inte jag är poseringen, utan det svåraste är de här jävla övergångarna. Vända sig graciöst och se kvinnlig ut. För det är inte min grej, jag är ju som en fyrkant liksom. Jag är lite mer såhär rough, manly. Så det blir till att träna på. Men ja, filmat lite grann idag under träningen. Inte så mycket. Och nu har jag kvar lite magövningar som jag gör, för jag har ju diskbråck i ryggen. Så jag ska försöka underhålla magmusklerna för att stärka dem och förhoppningsvis få mindre smärta i ryggen. Vi får se. Men jag ska köra det här inne, tänkte jag, lite lugn och ro. Och sen ska vi åka hem, gå ut med Märta och så äta lunch. Innan vi ska iväg och kolla på lägenheten. Jag känner mig otroligt svullen idag för att jag hade cheat day igår, så att jag är lite såhär, när jag känner mig alltid svullen dagen efter, man är väl lite svullen mer än vanligt liksom. Jag ska kolla med min sjukgymnast på onsdag med, för då ska jag tillbaka. Alltså jag har typ 2 sjukgymnaster nu. Med min tjejen som jag brukar gå till. Eller som jag har varit hos 2 gånger. Som ger mig övningar. Den andra är mer massör. Han kan få vara massör och så är hon sjukgymnast. Jag ska tillbaka till henne på onsdag. Och då ska jag fråga henne om hon vill att jag fortsätter göra de här rygglyften. Alltså sådana här bara liggandes. För att det gör ont i min ländrygg. Hallå! Tänkte bara ta ett kort om det, okej? Ja, absolut, gör det! Ja. Jag glömde den här på gymmet i fredags. Ta med den här nu. Men, nu är vi färdiga och jag ska åka hem. Let's go! Hej Märta! Hallå! Dagens lunch är Karins lasagne. Och Märta har inte ätit sin frukost. Hon har lite dåligt morse, så hon ska få lite annan. Du ska få lite blöt mat, Märta. Du ska få lite blöt mat. Okej. Jag nämnde ju innan som allra snabbast att jag ska börja käka på ett kostschema imorgon. Och inget illa mot personen som ska göra detta, för jag tycker om henne. Men detta är liksom generellt, för jag tycker att det har hänt de tidigare gångerna jag har köpt kostscheman också. Vilket är kanske 2 gånger.
Men jag upplever ofta att, alltså som nu, klockan är 13.00. Det är måndag och jag ska börja imorgon tisdag. Nu ska vi se. Och jag har fortfarande inte fått något kostschema. Det är liksom lunch dagen innan jag ska börja. Och jag har inte fått mitt schema. Jag tycker när det liksom börjar gå mot eftermiddag så är det lite sent att skicka ut ett kostschema till någon. Eller ska jag få det, jag vet ju inte, ska jag få det imorgon bitti eller? Alltså för min del är det ju, jag jobbar imorgon. Det är ju säkert inte helt ovanligt, säkert många andra som gör också. Så jag måste ju veta i förväg vad jag ska tillaga. Och ja, detta är bara så här tankar och spontant vad jag känner att det ofta är så här. När man köper sådana tjänster, jag tycker att man får det lite för sent. Jag hade velat ha det kanske nästan en vecka innan för att hinna förbereda mig och handla och alltså köpa hem det jag behöver och sen tillaga det. Så nu vet jag helt ärligt inte riktigt. Jag vill inte hamna på dålig fot med den här tjejen eller killen. Men jag funderar på att se om man kan göra ett återköp på det. För att jag tycker inte att det är rimligt att vänta så länge. Alltså, nu har inte jag väntat länge på det. Men alltså att få det så kort nära in på startlinjen. Det tycker inte jag är okej. Så är det. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Just nu känns det som att jag hellre liksom får pengarna tillbaka och gör ett eget kostschema och kör en challenge själv. Så kan ju ni hänga på det. Men ja, jag ska fundera här under dagen och se om det dyker upp något schema eller inte. Vad fick du, Märta? Hallå? Fick du kalkon och morot? Skönt att du äter, gumman. Okej. Jag glömde. Fuck. Jag måste ha vinnan så här. Jag glömde byta en batteri i kameran och det är jättedumt om den dör. Jag har sagt att, för det är ju det här jag vill filma. Jag vill ju se hur min lägenhet ser ut och ha kvar det på dokumenterat liksom. Mm-hmm. Nu går vi in och ändrar det. Men vi kan börja säga att klockan är 3. Jag har fått mitt kostschema. Och det som är nice är att jag till exempel då kan gå in på middag här. Och så kan jag ha 3 olika alternativ på varje måltid liksom. Älskar jag inte upplägget, men det ska säkert lösa sig. Jag behöver åka och handla lite, tyvärr. Jag handlade igår, men det är en del saker som jag inte har hemma. Typ såhär sojadryck. Det är ingenting jag någonsin har använt. Men ja, jag får väl helt enkelt ta med mig denna och hålla räkningen och försöka få ihop något bra. Men nu får jag får kila in och hämta ett batteri till kameran. Fuck. Så jag ska byta batteri på kamerahelvetet och tappar batteriet ner mellan sätena. Men jag fick löst problemet
Och nu måste vi åka. Så nu drar vi. Eller, jag har egentligen inte bråttom för jag ska vara där om en halvtimme. Men det tar väl kanske 10 minuter att åka dit. Okej, jättetidig. Men jag vill inte vara sen. Nej, jag ska... Eller, vänta. Så jag kan bara gissa. Men det ser ut som någon haft en dålig dag på jobbet, alltså. Ouch! Lord. Underbart väder ute. Och, ja. Så som tyngre har kräkt på mig. Där borta är mitt hus. Det där är mitt hus och jag kommer att bo, jag skulle tro att det blir den andra våning där och så balkong hitåt, men jag är osäker. Det kan också vara balkong där borta ditåt. Den kanske faktiskt det var, jag vet inte. Men det ser jättefint ut. Vi får se vart vi ska samlas. Eller vart vi ska träffa dem som ska show me around. Yes, bitte. Sjukt. Jag har köpt lägenhet. Och min lägenhet liksom är en lägenhet nu. Den är liksom beboelig snart. Och nu är här varmt inne. Men ja, ni fick se lite grann hur den såg ut. Det där är vitt och grått och så ljus trägolv. Ganska, alltså typ mindre än vad jag hade föreställt mig. Jätteliten söt lägenhet. Så det kommer bli liksom säng i vardagsrummet, eller säng i sovrummet. Och sen är det ju, såg ni att det var kök. Och så kommer det bli soffa och tv. Så får vi se. Alltså jag tror att jag kommer börja där. Med det. Och så får vi se om jag väljer att ha något köksbord. Jag vet inte om jag får plats med det, helt ärligt. Och jag kommer ju inte själv, äter jag alltid i soffan, så att jag kommer inte använda det själv. Men det är väl om man ska ha besök och sådär. Men jättekul att se. Och så himla nöjd. Nu ska jag och handla lite snabbt, tänker jag. Och sen så ska jag åka hem, gå ut med Märta. Och så får vi se om det blir lite matlagning kanske när jag kommer. Kul! Men jag måste, för att jag börjar på det jävla kostschemat imorgon. Och jag har precis fått schemat. Och det känns bra. Och jag hade velat ha det igår. Men... vad ska man göra? Tagga till bara. Har du varit hemma själv? Hej, har du varit hemma själv? Då blir man så glad när jag kommer hem. Ja.
Well, jag är hemma. Jag har varit och handlat lite. Och jag har typ lite riskakor till mellis. Och sen var det ett mellanmålsrecept liksom. Där man skulle ha 5 gram mandel. Eller alltså man skulle äta riskakor. Med något pålägg. Och 5 gram mandel. Alltså det är typ en mandel. I don't know why. Sen så ska jag göra, köpte en lök. Typ 50 öre för den här. Jag ska göra kycklinggryta med kokosmjölk och kyckling. Och kanske köpte även morötter. Och det blev typ 5 kronor. Så jag funderar på att göra lite en kycklinggryta med kokos och curry, lite lök, morot och så ris till det. Och sen så kör vi en middagsmåltid typ med nöt och vad tänkte jag med? Nöt och potatis tänker jag. Jag kan säga det att den personen som har gjort det här kostschemat kommer nog inte uppskatta detta kanske. Men jag tyckte att recepten var lite krångliga. Jag fick lite bra idéer med den här kycklinggrytan. Men jag kommer liksom räkna själv och göra lite på eget bevåg. Men jag kan inte sätta att jag ska äta oxfilé varje dag i 2 månader. När jag har liksom en lön på 12 000. Nej, alltså nej, det går inte. Så att jag kommer justera lite och fixa och dona och ändra och vi får se. Ja, det löser sig alltid. Det är lite ledsamt här nu. Nej, jag håller på och... Åh, herregud. Jag har varit ute med Märta och ska börja med maten. Hon står och hackar lök, för jag kommer inte vara med på det. Herregud. Så här i är kyckling, lök och morötter. Och så tänker jag att vi ska ha i kokosmjölk och curry och så hundbuljong. Så den här ska bara få stå och koka lite här. Och så ska kycklingen få bli klar såklart. Så. Och sen. Nu ska jag börja på köttet och riset tänker jag. Så den här godingen ska alltså delas i 7. Bestämde jag mig för. Så vi ska fixa och så steker vi på den. Yay! En krabbklo. Vi ser. De blir rätt stora bitar. Ja, ni ser ju. Kanske inte heller är det en styckkung som gjort dem. Utan det är lite som de blev. Så, och den här bubblar på här. Tänker att vi menas vi väntar nu. Ska även koka ris sen. Och sen så ska vi lägga in de här varorna i min app där jag lägger in kostschemat. Och kolla hur fin den här korgen är. Så fin. Grytan håller på. Köttet, wow, är stekt och ligger nu under locket och bara ska liksom... Det blir som en liten ugn där så får det tillagas lite så det inte är lika rött. Vad är det? Vad är det? Du är hungrig. Ja, jag vet Märta. Jag glömde av att du behövde blötlägga din mat. Alltså hon var hos tandläkaren häromdagen.
Du, nu räcker det. Ja. Hej hjärtat. Hej. Hej hjärtat. Och vad är det? Tuppdalle. Och ja, hej. Hon var veterinären och fixade. Du, lägg av nu för fan. Fixa sina tänder. Så glömde jag av att hon måste blötlägga maten en timme innan hon får äta den. Så nu måste hon vänta lite. Jag tänkte hon skulle fått mat alldeles strax. Men nu får hon vänta. Hon blir lite besviken. Blir du besviken? Fick du ingen mat? Snart. Jag får vänta till den har mjuknat bara. Jag skulle precis lyfta locket och tappade det och spillde lite. Men jag är glad att locket inte gick sönder. Men det var lite varmt. Jag tror de är färdiga så de ska få svalna nu utan lock. And the chicken gryt is in here. Very nice. Är du sugen? Ja, det är alltid så mycket godis när jag köper röst. Vi har även till idag färdigkväll. Så jag ska äta lite godis nu. För sin mamma börjar kosta schemat. Way. Mam. Dessa är de bästa. Wow. Jag glömde att avsluta vloggen igår och ja, jag gjorde inte så mycket mer än att käka och titta på vänner och vara med hunden och sådär. Det hände inte så mycket helt enkelt. Nu är det ny morgon, det är tisdag och kostschemat börjar. Under tisdagen så är det lite växlande målighet som vi har framför oss. Men det kommer trots det att det blir... Det som så att vi startar dagen med havregrynsgröt, proteinpulver och äggvita. Klockan är 7:50. Och vi ska även ta de här pillerna. Jag glömde att ta dem i söndag så jag tar dem idag. Slipper jag fylla på skiten. För jag är imorgon istället. Men tack så mycket för att ni har tittat. Tack för att ni ville hänga med mig och kika på min lägenhet. Det var allt för denna vloggen. Och på återseende i nästa. Puss och kram. Ha det så bra.